Bourneville var jo chef her i 1861-64. Så det er jo lidt skøj, at der er den der lange tradition faktisk for danske jævler for at komme til Stockholm. Man kan jo sige, at ofte i klassisk ballet, så er det jo ofte handler det om prinser og prinsesser og sådan lidt, og kanskje lidt kunstigt. Artificial. Mm, ja. Ja. Og her, der er det helt vanlige mennesker, for det er det, der er specielt for Bournonville, de fleste balletter. Det handler om helt vanlige mennesker som du og jeg. Og det her, det handler så om nogle unge kunstnere i Rom. Men de er ikke prinser eller noget, så al kommunikationen skal foregå på, selvom det er ballet, og det kanskje ikke er helt naturligt, så skal det alligevel kendes mere naturligt. Og det tager lang tid at kende nogle ting naturligt, når det skal gøres på scenen. Det er kanskje det svåreste, det er at være naturlig på scenen. Fordi vi er jo trænet med alle europæer, som vi har danset, med at man skal være artificial, fordi ballet og dans er jo artificial, man opsat. Men nu her kræver vi, at det skal være et sæt at udtrykke sig naturligt. Det er svårt. Det er veldig tydeligt, at vi går tilbage til basics. August Bournonville var jo den klassiske ballettens liksom förfader, en av dem. Og man känner verkligen det, så här, det är form, det är stilistiskt och det är en väldigt utmaning att klara av att göra stegen just i den formen som krävs. Klassisk ballett har ju egentligen blivit lite mer upprätt med åren. Det har blivit en annan form, att man ska vara större i sitt uttryck. Här så skapar du en form som liksom är rundad på ett annat sätt. Alltså att du går in och liksom att du har en känsla av att du följer med i rörelsen. Det är väldigt dansant, men det är väldigt satt. Så att det är inte mycket att du bara kan så här göra vad som helst, utan du måste veta att här går huvudet där och sen går den där och sen går armen dit. Så att hjärnan arbetar ju högvarv i att så här få in exakt vart du ska liksom forma, men det blir väldigt vackert. Det är ju väldigt mycket med armen, för exempel hur man håller armen. Det är ganska annorlunda än kanske man är van till hvis man är tränad i enten russisk stil eller amerikansk eller engelsk stil, ja. Og det er også med hovedet, hvor det jobber mod benet, som jobber. Og så der er det her epaulement. Og det er den grej, vi jobber mye med stilen. For der er en eksakt Bournonville stil, tradition, som du kan sige, at der er kanskje en engelsk stil. Men der er en mye speciel dansk stil. Og det er den, som Natalie prøver om, som er lite speciel og lite anderledes fra hvad man vanligt tænker på som klassisk ballet. För killarna kommer det vara rätt så bombastiskt och mycket hopp och liksom explosivt. Och för tjejerna så är det också väldigt mycket fotarbete och små hopp som gör att du måste så här använda vaderna och fötterna till det absolut maxläget. Just den här balletten på Ponte Molle är ju liksom en ny kreation egentligen. Det är bara ett libretto som är skrivet och sen så... Så trots att den är då 150 år gammal så kommer den vara ny. Och det är ju ett rätt så här, ja, men häftigt inslag i det hela. Så här, att vi är ett historiskt kompani, vi gör en historisk ballett, men den är egentligen nyskriven. Och då är, jag tror August Bournonville skulle vara väldigt stolt att 150 år senare så kommer hans ballett tillbaka. Bra underholdning. Det er ikke noget dybt seriøst værk. Det er det, man kalder en vaudeville ballet, som er lidt skøj, og første delen er mygge prot, mime og også dans, og andre delen er jættemygge dans. Så der bliver lidt for alle. Intriger. Ja. Og der er jo en lille intrige, der først skal løses, før man kan holde fest. Så og, det er ligesom... og der er en bra morale også.